Sveriges genom tidernas största hårshow drar igång. Nu tror ni kanske att jag tjuvlyssnade. Va? Och det gjorde jag. Nu kommer den snuskiga gubben bakom. Vi har en som för ett ögonblick i en kvinnas fantasi förvandlades till en. Arbeit! Das ist ja gut! Är du nervös nu när du ska klippa? Nej. Nej, okay. Varför måste man kläder för? Ja, jag tycker det är skittråkigt. Om jag kan näcka lite då? Ja, kan du göra det? Nej. Kan du? Gör en sån här Demi Moore. Alltså, ni kan få stoppa upp mig om jag är snygg. Vi har en som under former förvandlas till en. Nej, jag inte. Och så jobba fram mot kameran mer. Där ja. Där, ja. Det är så jäkla kul att Bingo kommer här och ger dig väldigt bra inspiration. Jag märker att vi sitter här och har djupa samtal om att man ska vara ärlig mot sig själv. Och så helt plötsligt så kommer Bingo in och så pratar vi grannsex och så ska jag se ut som Gustav Vasa. Håll dig lite i Macke. Som fantiserar om huruvida han ska ta. Allt det här har vi i Captain Ten. Ja. Alltså vänta, nu tycker jag nästan det låter lite för bra. Gud, jag vill se det här.